Hej! Hej och välkommen till D&D Scallops. Mitt namn är Danny. Idag har vi en Huskvarna Lövblås som står här, som jag har fått. Och när jag får någonting, då brukar det absolut att vara trasigt. Och det är det också. Det jag har fått höra om den, det är att när man kör på, eller råkar att tanka ren bensin i den, så när de körde med den, då bara stannar den och motorn är stum på den. Det händer ingenting när man drar i stadsnärat. Absolut ingenting. Man kan inte ens dra någonting. Det låser sig direkt. Så att idag tänkte vi skulle plocka så här och kolla. Var har det gått sönder någonstans? Har det gått sönder i cylindern? Har det gått sönder på veven? Ja, vi får se om vi får isär den. Och sen tänkte jag skulle kolla på vad som är trasigt, vad kostar det och göra i ordningen. För att visst, jag skulle kunna ha användning för en lövblås. Men om det börjar bli för dyrt, då är det inte lönsamt. Men vi får se, är det veven som har skurat? Hur mycket är trasigt på den? Ja, är det cylindern? Ja, vi får kolla när vi kommer så där långt vad som har hänt. Och gillar du filmen? Glöm inte bort att ge den en tumme upp. Men vi slår en liten snabbkik. Och sen börjar vi att plocka så här och kolla. Kan vi få den till att funka? Eller blir det reservdelar till någonting annat? Men vi slår en liten snabbkik. Kom igen! Japp. Och en liten snabbkik på maskinen. Det är en Husqvarna X-serie 125 BV. Vet egentligen ingenting om den än annat. Ja, den är stum. Det är det som jag har sett är av- och påknapp här. Här har du styr gasen med. Tror jag. Så, då blir det full gas. Sen har du väl choken som sitter här. Här under måste luftfilter sitta. Tank. Som är bensin igen. Och priman, det är väl det jag vet om den. Och sen när den har stått här i garaget över ett halvår och väntar på sin lilla stund. Får se vad det blir med den. Men tänkte att vi börjar väl med att provdra i snöret. Gör vi och se vad som har hänt. Sen plockar vi väl av. Jag tror att hon kunde gå och plugga av halva sidan så vi ser lite mer vad det handlar om. Men vi provar att dra lite. Då får vi se. Japp, då får vi se då. Ja, det är väl egentligen bara att provdra. När kommer dit, då orkar man helt enkelt inte att dra något mer. Det sitter väl. Det tar väl en liten stund innan armarna griper tak i vevan. Så att. Ja, någonting tokigt där. Och inte om vi ska prova att ta ut tändstiftet och se om vi kan se någonting. Och sådana här maskiner, de gillar inte att gå på ren bensin. Men du.
den stiften såg ju helt okej ut. Den gick nu ganska bra när den gick. Nu tar jag och kör i lite tvåtaktsolja bara för att när vi ska se med det sen, då blir det nog lättare. Kanske. Ja, vi slänger väl i tändstiftet igen så inte oljan rinner ut som jag hade i nu. Så där ja. Får vi se. Det ser ut som om man kan släppa den här kåpan runt. Om man tittar. Ja, jag tror att ni får stå på den där sidan. Sen hoppas jag på att alla skruvar är samma längd så jag inte ska hålla reda på vad som har varit. Men vi får se när vi plockar så här. Ja, låt oss kolla den här först. Ja, så kan vi ligga undan de här grejerna i alla fall. Ja, låt oss se om vi kan få bort den här. Den vill ju inte riktigt som jag vill, känns det som. Kanske nu då. Ja, där satt två stycken där. Då är det bara ja, vi plockar bort den här sidan i alla fall. Då börjar vi väl här då. Samma längd på dem i alla fall. Samma längd på allihop. Och vi ser då. Det gick ju bra att poisera det. Då är vi av med den här. Och den ska man kolla på gängarna. Då ser det ut som den ska ditåt. Härifrån rör den på sig. Den går tungt. Och jag har tändhattan av. Där var det. Den hakar i någonstans. Ja, vi provar väl. Och sen den vill snurra runt. Jag kanske ska ta ut tändstiftet ändå. Men när vi har maskin stående så här. Det blir lättare att få isär den om ingenting sitter fast. Ja, nu snurrar den runt i alla fall. Nu går den nästan lite för lätt. För sätt handen över tändstiftshålet. Inte känns det som det är så mycket komp igen. Vi tar komptest på den för att se var vi hamnar någonstans. Ja, det var ju bra att vi fick den
det snurrar runt i alla fall. Det är jobbigt om man ska av med cylindern och ringarna sitter fast på cylinderväggen eller någonting. Ja, undrar hur vi ska göra det där. Om jag håller så, ska vi se. Full gas. Var det så? Ja, det var det. Ja, då drar jag väl och se. Man kan hålla den så där. Ja, nu är det olja i cylindern också faktiskt. Prova lite till då. –145 PSI. Logiskt sett, då skulle den starta med 145 PSI. Gick ju väldigt lätt nu. Får man bort. Tänkte man kunde ta bort avgassystemet och titta rakt in i cylindern. Men det känns ju måste bort. Med så mycket mer för att kolla in hur ringarna ser ut. Ja, frågan är ju, hur ska vi göra nu? Hade jag haft 0 komp, eller 30 PSI, då hade jag plockat isär den. Men nu ligger vi på 145. Visst, det är olja i cylindern så kompen blir högre. Men vi ligger, jag tyckte den skulle starta, men den kompen tyckte jag. Så det är frågan är ju om vi ska se om den vill starta. Det skulle ju vara kul om den hoppar igång. Ja. Jag tror vi gör så. Jag tar ut den gamla bensinen ifrån tanken, så häller vi in nytt. Ja, vi provar så. Vi provar att hälla ut bensinen, ha in nytt. Sen får vi se om den startar. Nu tror jag den kommer att röka ganska mycket. Det är ju lite. Nu är det ju 90, om de tankar 95 i förgasaren. Så det är frågan är man kan, jag skulle vilja haft blandat bensin till den direkt. Om jag kan ta bort luftfiltret och ha i lite olja den vägen så den får smörning direkt. Så inte den, det händer någonting igen om den nu funkar. Men vi tömmer ut bensinen till att börja med. Så, jag var den gamla bensinen borta. Provar vi att se om vi kan få i lite nytt. Ja, det får räcka så. Det var nu ett tag sedan. Det här var rengjort. Nu är det väldigt mycket olja på stiftet så jag. Undrar om vi ska kolla. Så vi har gnista. Sen vi kan hitta några ställen var vi har någon bra jord. Ja då, hur ska vi lyckas med det här då? Så det kanske. Och knappen är på där. Ja, nu har jag släckt lyset här inne. Så att ni ser om det är någon gnista i alla fall.
Oh ja. Nu blir det väldigt mörkt här inne. Ja, gnista har vi i alla fall. Ja, vi har gnista och vi har komp. Då får vi se om oljan dödar gnistan när vi ska försöka få igång på den. Jag sa försöka. Och om jag ska hälla i lite bensin direkt in i. Då får vi se då. Nu när den snurrar. Ta undan det här. Om motorn ska ditåt. Det ska den. Sen tror jag. Jag försöker att droppa in lite tvåtaktsolja så det blir blandat direkt. Så. Den är på. Vi slår på full gas. Vi provar utan chok. Då får vi se. Typiskt, den lossar den här. Den var åt andra hållet, gängarna på den. Ja, jag plockar bort tändhatten när jag håller på. Jag vill inte ha den ska råka tända när jag står där med fingrarna. Ja, det gick ju tyvärr inte att starta som jag hade hoppats på. Vi provar väl att dra i snöret istället. Nej, ingenting. Nu händer det någonting här. Låste motorn sig igen? Nej, det gjorde den inte. Men vad hände då? Ja, det var väldigt mycket olja på stiftet. Prova igen bara för att se om vi har tappat. Om vi har tappat någonting sen sist. Full gas. Ja, nu är vi under 100. Så att oljan gjorde definitivt sin del. Men ska jag kolla lite snabbt här bara. Om vi fortfarande har gnista. Det har vi. Här bakom har det i alla fall hänt någonting. Om den har blivit varm, det ser man. Den har legat mot plasten ganska mycket. Undrar hur den ser ut på den här sidan
Vi öppnar och tittar. Vi ser med alltihop i alla fall. Annars så skulle det vara kul att få gång på den, men ta och se det sista här, kolla hur mycket vi ser. Sen vi får ihop det sen igen. Den armen på den sidan. Man kommer inte åt cylindern. Det går inte ens att plocka sär. Cylindern gör inte. Eller? Ser jag så dåligt? Vi tar bort dem där, får vi se. Då var den med, sitta fast någonstans. Det här blir kul att få ihop igen. Ah ja. Sitta ihop där och vid tanken där. Det kommer inte åt. En till. Oj. Där. Kanske till och med tanken kan sitta kvar. Man kanske ska ta ut motorn härifrån istället. Jag ser liksom inte bara sitta fast någonstans. Men vi fortsätter väl. Och vi ser förgasaren. Sitter fast på motorn ser det ut som. Ah ja, vi börjar väl att låsa lite grejer så får vi se då vad som händer. Nu tror jag motorn är lös. Ja, det är den. Där man kan få bort förgasaren. Förgasaren verkar sitta under där. Försöker få bort dem här. Bensinslangarna. Och om den bara kan sitta i skjutet där. Vi öppnar väl här får vi se. De här två. Det var ingenting som satt särskilt hårt. Tyckte jag inte man ska vara. Ärligt så tyckte det var väldigt lösa skruvar överallt.
Så det då. Då får gasen bortplockat. Ser du hur det ser ut in i cylindern? Ja, låt oss. Om ni ser någonting in i cylindern där. På den här sidan såg det ju hur fint ut som helst. Den här, den satt fast. Sedan vi kan lyckas få löst dem. Det var en. Så där ja. På den där sidan såg det också fint ut. Men vad är det som är fel? Men jag tror faktiskt att vi fortsätter i nästa film. Kom igen! Ja, det gick ju. Det gick ju bra att plocka isär den här blåsen. Jag hade ju en liten tanke om att vi skulle få den till att starta. Vi hade ju bra komp när vi hade i oljecylindern. Så ibland har man tur att man får den till att tända till. Men det är absolut någonting fel, för att så som den var låst i motorn när jag började. Så att det, kollar man i cylindern, då ser det fint ut. Men det är frågan om det är några lagren som sitter på veven, om de har, ett av dem är trasigt. Men just nu snurrar allting ju jättelätt. Så att, det måste vara någon skada någonstans. Men det får vi titta på i nästa film. Och gillar du filmen, glöm nog inte bort att ge den en tumme upp. Men ja, då är det dags för mig att önska en fortsatt trevlig dag. Då blir det hej då!